Vi ska få träffa en ekonomidoktor som är affärsområdeschef på VSP Advisory. Han har lång erfarenhet av att just analysera samhällsutveckling. Tidigare forskare i nationalekonomi och har varit chef för Handelns utredningsinstitut. Varmt välkommen till oss på länk, Fredrik Bergström. Tack för det. Trevligt. Hej, Anna. Mycket trevligt att ha dig här. Ja. Ska jag köra igång på direkten? Kör igång på direkten, så ni som vill, ni har ju möjlighet att ställa era frågor till Fredrik, så får vi göra och höra honom mer efter presentationen. Syns och hörs jag? Dubbelkolla. Det Ja. gör du. Du syns och hörs bra. Härligt. Ja, men trevligt att kunna vara med på det här sättet. Jag ska helt enkelt prata om våra städer, hur går det för dem och kanske behovet av att maxa staden. Och precis som du sa, Anna, så tar jag utgångspunkt i en studie som heter Stadsbarometern. Men jag tänkte lägga ut texten lite grann också, för den där är väldigt full med siffror. Staden är viktig. Det är hubben, noden i alla svenska regioner. Så finns det städer, centralorten, tätorten som är väldigt viktig. Det är min stad. Ska vi åka in till stan och så vidare? Stan har en central roll som mötesplats, som handelsplats, som arbetsplats och många bor i staden och så där också. Men samtidigt så ser man att staden är lite, den är under press, i synnerhet nu under corona. Det finns vissa grundläggande starka trender som talar för staden och vissa städer går det bättre för än andra. Ja, staden är viktig och hur kan vi maxa staden? Det är lite mitt anslag här helt enkelt. Jag börjar väl här att just nu finns det nog inte en stad i Sverige som inte har den här typen av skyltfönster. På grund av corona, men inte bara, så är det väldigt tufft för många. Ett helt år med begränsade möjligheter att sälja har gjort att många går på knäna och en hel del har lämnat in utförsäljning, vakanser. Det här är någonting som har skapat mycket diskussion runt omkring i landet. Jag har ju möjligheten att vara ute och möta många städer och jag slås av att det är mycket likheter. Det är stora utmaningar. Vad ska vi göra? Var är vi på väg? Vad kommer hända? Och när ska det här vända? Upplever man detta så är man definitivt inte ensam kan jag säga. Till detta kommer ju att även restaurangnäringen och hotellen har fått det tufft och en del andra verksamheter också som är en del av stadens utbud. Men jag tror trots allt på staden och jag tror att pandemin släpper och jag tror att det finns ett liv efter corona och då kommer staden att fylla en viktig funktion. Men man måste jobba med det. Platser och städer konkurrerar med andra platser och andra städer. Och man behöver precis som all verksamhet jobba med att vitalisera och utveckla en stad. För att få lite mer koll på städer så har vi börjat ta fram något som heter Stadsbarometern. Just den här versionen är faktiskt lite gammal för att nästa version ska komma senare i år. Den är inte jättegammal, men den är ju före corona. Men syftet är inte att mäta exakt hur det ser ut för stunden, utan att sätta fingret på stadens innehåll och vad är egentligen en stad? Vad innehåller den och finns det skillnader mellan städer? Så vi har helt enkelt tittat på 67 svenska stadskärnor. Vi har tagit utgångspunkt i mittpunkten i en stad och så har vi gått 750 meter promenadväg. Och då har man fått sådana här bilder av alla städer. Det här är Sundsvall. Och så har vi tagit upp så mycket statistik vi bara kan hitta om stadens. Vad finns innanför den här avgränsningen? Hur många människor, hur många jobbar där, vad man får inkomster och så vidare. Ekonomiska indikatorer har vi haft särskilt fokus på, får jag säga. Vad karaktäriserar svenska stadskärnor och vad finns det för skillnader? Och en anledning till att vi gör detta, det är också för att vi tror väl att man behöver lite komma ifrån det här traditionella perspektivet på staden som har haft jättemycket fokus på handel. Handel, vi måste ha handel och så.
ett av mina budskap är att staden är, handeln är viktig, men staden är så mycket mer än bara handel. Och det är det som den här studien delvis syftar till att illustrera. Och nu blir det mycket siffror här, men det här är då ett antal liksom variabler som kan beskriva stadens innehåll. Och så har vi ett snitt, det är för alla de 67 städerna, och så är Sundsvall, och sen har jag lagt in Jönköping och Halmstad som två andra städer. Och Jönköping kanske är intressantast för att de var den stad som kom ut starkast i den här mätningen. Och tar man då befolkningsmängd, hur många människor bor innanför avgränsningen? I snitt 5000, Sundsvall har också 5000 personer, Jönköping och Halmstad har 9000 personer, nästan 10000. Ja, vad händer då om det bor så mycket människor? Ja, men då är det många människor som bor i staden. Då har man anledning att röra sig i staden. Man går ner och äter, man handlar, man gör olika saker i staden. Kan Sundsvall förtätas? Kan Sundsvall också ha 9000 personer i centrala lägen? Ja, då skulle det bli väldigt mycket mer flöden i staden. Hur har befolkningstillväxten sett ut? Har man släppt fram mycket nya bostäder och så har det lett till att fler människor bor i staden? Ja, där ser man ju att där ligger Sundsvall lite på snittet, medan Jönköping har haft en väldig expansion kring Munksjön för de av er som har varit i Jönköping. Folk har flyttat in och det händer grejer i Jönköping. Ja, det där är också en framgångsfaktor tror jag för om man vill ha en stad med liv och rörelse. Hur ser åldersprofilen ut? Ja, men den är så att säga, hur stor andel är under 65 år? Det är ganska många, liksom, nästan 80% så nu, som andra orter. Hur ser inkomstnivåerna ut? Ja, de ligger rätt så högt i Sundsvall. Så det är ju i snitt, det ska inte vara procent eller det ska vara kronor faktiskt. Det är de som har liksom hyfsade inkomster som bor i staden. Det här är ett genomsnitt, så ett högt genomsnitt. Det här inkluderar liksom både barn och vuxna någonstans, så att siffran kan låta kännas lite låg. Men Sundsvall ligger högt även i förhållande till Jönköping och Halmstad. Så att det är rätt så hyfsade inkomster i innerstan. Andel höginkomsttagare är också lite fler, så det är folk med lite bättre inkomster som bor i stan, men inte så många då som i andra städer. Vad kännetecknar arbetsplatserna i Sundsvall? Gatuplansverksamheter, ja, men det är hotell, restaurang och handel och så vidare. I 13% av alla arbeten i stadskärnan ligger där. Kunskapsintensivt näringsliv, ja, men det kan vara företag som VSP. 37%, ganska många som har rätt mycket näringsliv på det sättet. Offentlig förvaltning, en tredjedel av alla som jobbar i stan jobbar då i offentlig förvaltning. Här ser man Halmstad till exempel, väldigt mycket fler som jobbar i offentlig förvaltning. Sen ett mått som är jättespännande är det här med dag- och nattbefolkning. Då har Sundsvall 230%. Det innebär att det är 2,3 fler människor dagtid i centrum än som bor där nattetid. Där fanns mycket kontor, det såg vi. Och det är väldigt positivt. Är det mycket arbetsplatser i stadskärna så blir det mycket liv och rörelse. Jag brukar använda den här bilden för att argumentera för att vill man vitalisera staden så är det bra om man kan få till mer bostäder. Då är det fler människor som är där, nattetid inte minst, och på kvällar och sådär, eller ja. Kan man få fler arbetsplatser, det vill säga den här kvoten dagbefolkning, nattbefolkning, ju högre den är, ju bättre är det. För då är det väldigt många människor som är i staden dagtid. Exakt vad de gör, det behöver inte alltid vara det viktigaste. Men bara det faktum att det är mycket människor nattetid, eller som bor där, men som också jobbar där. Då får man väldigt mycket naturligt liv och rörelse. Sen behöver man ju vara attraktiv också, så folk har anledning att besöka staden. Och det ska jag återkomma till. En liten teaser här som man kan börja fundera på. Det här är en studie som är på gång. Vilka yrken har möjlighet att jobba på distans? Har vi frågat oss. Och var finns de yrkena? Ja, men det är typiskt tjänsteman och kontorsyrken som är, liksom har potentialen att jobba på distans. När man tittar närmare på siffrorna så slås man av att de här yrkena finns ofta i våra centralorter
och i de större kommunerna och i centralorterna och ganska ofta också i stadskärnorna. Här finns ju en liten hotbild möjligtvis för våra större städer. Om fler börjar jobba på distans, då kanske man inte åker in på kontoret lika ofta. Och så kan det ge lite negativa effekter på restauranger till exempel. Eller kommer det leda till en massa förändring i termer av nya kontorskoncept till exempel. Vad kommer hända om vi får mer hemarbete? Det där tycker jag är en väldigt spännande fråga. Jag sitter verkligen inte på svaren. Men det här är en stark rörelse nu mot mer hemarbete. Det här kan ju faktiskt komma och gynna lite så här pendlingskommunerna kring våra centralorter om fler väljer att kanske bosätta sig där och jobba lite mer på distans och så vidare. Så att, ja, det här blir intressant att följa. Den här rapporten släpps om någon vecka eller två. Ja, men stadskärnorna är i förändring skulle jag vilja säga. Jag brukar prata om första, andra och tredje våningens logik. I gatuplan så tror jag vi får räkna med mindre handel. E-handel utmanar bland annat väldigt mycket. Men vi kommer nog se mer service, restauranger, sånt som vi liksom inte kan beställa hem hur lätt som helst. Andra våningen så tror jag att den här trenden mot att många företag vill vara i centralt, det har varit en stark trend, jag tror den kommer hänga i. Men vi kommer nog se ganska mycket nya kontorskoncept i kölvattnet av coronan. Och urbaniseringstrenden, att man vill bo i city, ja, det har varit en väldigt stark trend. Men det är lite frågetecken där nu. Kommer det vara så att man hellre vill bo på lite halvdistans och så åka in till jobbet 2-3 dagar i veckan eller någonting sånt där. Och så minskar efterfrågan på att bo centralt. Lite oklart skulle jag säga hur stark den trenden då kommer att bli. Men den tål att funderas kring. Så att där är några sådana tankar. Och sist men inte minst. När man tänker stad, så traditionellt så har det ju varit handlarna, fastighetsägarna och kommunen. Och så har man något centrumbolag och så tänker man jättemycket på öppettid och vi måste marknadsföra oss. Och här gäller det att finna, vi saknar någon butik, den borde vi försöka locka hit. Och lite så, och så har restaurangerna kommit in lite också, att det gäller att ha lite bra restauranger och sådär. Jag kan väl känna att ska vi maxa våra städer så måste vi tänka större än så. Vi måste inse att staden är betydligt mer än bara gatuplanet, handel, restauranger. Utan det är så mycket mer. Det här är Kristianstad, min gamla barndomsstad, men det går att rita liknande bilder för vilken stad som helst i Sverige. Det finns väldigt mycket annat i staden. Men många av de här andra aktörerna är inte särskilt aktiva i stadens utveckling. Men de har potentiellt en viktig roll. Hur involverar vi skolan mer aktivt i staden och stadens liv? Finns det högskolor som i Kristianstad till exempel? Idag ligger den lite utanför staden. Man har planer på att flytta in den väldigt centralt i staden. Det är en fantastisk game changer om man skulle få högskolan väldigt nära stadskärnan. Mängder av unga människor som då börjar plötsligt röra sig i staden. Kulturens roll, hur får vi upp den på gatorna och liksom att det händer grejer och den liksom är med och tänker tillsammans med andra aktörer som liksom jobbar med stadens utveckling. Så att stora arbetsgivare är en sån här annan faktor. Vilken roll kan de ha i stadsutvecklingen? Ofta har många företag och arbetsgivare en rätt passiv roll i staden. Man har ett kontor där men man engagerar sig inte i stadens utveckling. Hur kan man ta en mer aktiv roll? Jag tror att våra städer förtjänar det här lite bredare perspektivet och att man också liksom försöker få in de andra spelarna. För då är det liksom nya perspektiv som kommer in och det kommer mer att handla om liksom stadens alla kvaliteter. För jag tror inte riktigt den här traditionella modellen, handel, fastighetsägare och kommun. Jag är inte säker på att det är framgångsmodellen utan det behövs lite nya grepp. Ja, tack! Det behövs lite nya grepp och då tänker man, ja, men vad är de där nya greppen då? Är det någonting vi kommer att ta grepp om? Eller är det en för stor utmaning som vi har idag?
Nej, men alltså, kriser väcker ju alltid nya tankar. Och tar man just det här med handel och staden och så vidare, så 90-talskrisen var ju en kris som liksom slog stenhårt mot handeln och även mot stadskärnor och så vidare. Ur 90-talskrisen hände det en massa grejer. Dels kom det köpcentrum och så, som blev en utmaning för staden, men det kom också en massa försvarsåtgärder, kan man nästan kalla det, från städerna. Organisationen Svenska Städer uppstod, väldigt många stadskärnor började organisera centrumbolag och så här. Här gäller det att jobba och liksom möta en ny tid. Och jag tror att den här krisen vi är i nu också kommer att trigga väldigt mycket nytänk. För att det som har varit, liksom, det har funkat ganska bra ganska länge, men lite grann har ju, om vi tar handen, den har vevat på liksom på samma sätt i snart 20-30 år. Det är klart att det behöver vitaliseras, det behövs nya grepp. Och jag tror faktiskt att den här krisen kommer att sätta igång det där. Så att, och jag anar det redan lite här och där. Det är liksom ofta en lite bredare frågeställning, sådana som vi får när vi ska stötta i olika sammanhang. Och det här är ju det som vi spekulerar i nu på alla arenor som pratar om stadsutveckling och framtidens arbetsplats och så vidare. Hur mycket kommer coronan egentligen att påverka? Och det är ju svårt att sia om. Därför vi har ju sett andra strukturomvandlingar i samhället, ångmaskinen och så vidare. Det blev ingen större skillnad. Vi fortsatte urbanisera. Tror du, utifrån liksom din erfarenhet, att vi kommer att flytta ut ur staden för att vi kan det nu när vi kan jobba på distans? Eller är det bara en sak vi ser just nu när vi är mitt uppe i det, men när vi sen kan ses igen så kommer vi ändå vilja göra det? Ja, men där är lite drivkrafter som är intressanta nu. Det ena är ju att liksom, de tekniska förutsättningarna att vara på distans finns ju där. Här sitter jag liksom, i Huddinge och är med hos er och det funkar bra. Så att de tekniska förutsättningarna är där på många sätt. Arbetsgivarna liksom räknar ju verkligen nu, okej, kan vi downsize våra kontor och så lite flexarbetsplats och så passar vi på att införa lite moderna kontorskoncept och sådär. Ja, det är nog en hel del som tänker på det, och arbetstagarna känner väl liksom också att här kan jag spara hur mycket tid som helst. Och så finns det lite motkrafter, liksom man vill ändå träffa människor. Arbetsgivarna ser ju att det här ger ju liksom, man tappar ju produktivitet, kanske blir lite effektivare, men vi tappar kreativitet och produktivitet. Och så det är inte bara, det finns, man sitter i lite halvlånga kontorskontrakt, så det är inte bara att ställa om direkt och sådär. Så att jag tror att vi kommer se en sån här rörelse. Jag tror snarare det handlar om att stadens positiva trend, den kurvan kanske tiltar ner lite grann och utvecklingen blir inte lika stark som den har varit tidigare. Det är väl min gissning. Liksom. Men jag tror vi kommer se en hel del faktiskt. Jag vet bara hur vi tänker på VSP. Liksom, att, behöver vi alla dessa lokaler och stora lokaler? Lokaler behöver vi. Behöver de vara så stora? Frågan är ju vad vi gör med de stora lokalerna. Och där har det kommit ett par bidrag från våra andra mötesdeltagare i vårt interaktiva verktyg här. Showroom i stadsmiljö och paddelhallar i gamla köpstadsområden. Ja, det bubblar ju upp mycket sådana här grejer. Liksom. Serverhallar. Och vad ska vi göra med alla lokaler? Och paddel är ju en del av det här tycker jag är en del sånt här är ju typiska lokallösningar i krisens stund. Det bubblar alltid upp då, showrooms och pop-up stores och nu är det paddel har ju blivit den nya pop-up grejen. Om man har en lokal man vet inte vad man ska göra med den och det där verkar väl funka. Jag tror att det där kommer ersättas av någonting som har lite längre livskraft. Så att säga, efter krisen. Men då kommer vi till nästa del som vi har fått en fråga på här. Delningsekonomin har ju kommit mer och mer när det gäller olika delar. Och när det gäller då lokaler, kommer vi att se en ökad multianvändning av lokaler i stan? Eller skulle vi kunna utveckla det ännu mer? Ja, jag vet ju, vi på VSP har ju inlett ett sånt litet samarbete med ett företag kopplat till vårt huvudkontor i Stockholm. Skulle man kunna utnyttja det på ett smartare sätt? Vi har inte kommit igång än, men det finns liksom ett tänke kring det här. Kan man använda de här lokalerna på ett smartare sätt? Så att,
Ja, alltså det är lite mer. Jag tänker att det blir fastighetsägarna som kanske kan, när de bygger nytt, bygga in den funktionaliteten. Jag tror nästan där finns liksom det som kommer att hända. Att man, när man bygger nytt och man bygger om kontorslokaler, att man bygger in den här mer multi-use-funktionaliteten. Det ser man ju en del sådana initiativ och när man besöker sådana kontor så slås man över att det där är ju ganska trevligt och intressant och det kan jag mycket väl tänka mig kommer mer sånt och inte minst i liksom de lite heta lägena, i A-lägena, där det så att säga, med all sannolikhet funkar bättre att prova sådana koncept. Så att, det är en sökprocess hela tiden och det tycker jag i varje kris så är det lite oklart vad som funkar. Och så är det testande. Och så efter ett tag så liksom de här innovationerna, ja men där är ju något som verkar funka. Då sätter imitationsprocessen igång, kopieringsprocessen. Det där funkar. Och så plötsligt börjar alla hänga på. Så att vi är i en sökprocess tycker jag som är väldigt spännande. Där det inte är helt lätt att säga vad som är receptet. I handeln har ju receptet liksom från 90-talskrisen och framåt, det var ju ta en citylokal, måla om väggarna vita, släng in lite hyllor och stoppa in en kedja. Det Och så funkat väldigt funkade bra det. i 25 Ja. år. Men Funkar nu inte funkar inte det. längre. Vad är alternativet just nu? Och det är sökprocess just nu. Jag har fått en konkret fråga till dig och det är att om en har svårt att locka större företag och få kommuner att förstå att det gäller att satsa på aktivitet, identitet och social hållbarhet i stadens centrum bredvid satsning på handel, vad för rapport eller så skulle du tipsa om? Ja, men vi jobbar med frågorna. Jag tycker en slår mig en signal så kan vi surra om det. En får slå dig en Så signal. Det finns ska en jag risk att komma det är på det många som finns gör något. det, Fredrik. Ja, verkligen, var därför jag sa det. Du är kontaktsökande, det är ju det är vi ju alla i de här tiderna. Ja. Jättetrevligt att få se dig i alla fall på länk och att du var med här på Bomorrow. Tack.